Salamat, Tina. Yeah. Dami sa Boca Janeiro. Sverige, Tina. Det blås måndag, tisdag och så blir det bra onsdag. Bara onsdag? Nej. Det slutar blåsa imorgon. Sen blir det bättre. Då blir det lite varmare. Mm, lite och sen blir det sämre. Så du? Och sen blir det sämre. Och sen blir det vinter igen. Nej då, det ska bli sommar nu. Kortbyxor. Det blir jättebra. Fryser till is. Och svensk sommar är inte så varm. Svensk sommar är bra. Nere i Etiopien, där är det ju 40-50 grader. Men om det inte är så varmt här då, varför ska man ens ha kortbyxor då? Det är en fråga som man undrar. Det blir varmt snart. Nej, snart. Jag har gått i kortbyxor redan. Va? Är det här kalla värdet? Vad sa du? Är det här kalla värdet? Nu är det kallt. Sen blir det kallt. Sen blir det varmare på dagen. Och imorgon blir det ännu varmare. Och sen blir det ännu sämre. Nej, det blir bättre och bättre och bättre. Varmare och varmare. Varmare. Det kommer i sommaren. Varmare, kallare. Mm. Varmare, kallare. Kallare. Det kommer bli jättebra det här. Ja, jättebra säkert. Men nu åker vi till Uppsala. Bor ni i Uppsala? Ja. Var annars ska vi bo någonstans? Nej, jag vet inte. Jag frågar bara. Ni kanske ska hälsa på någon, men ni bor där. Ja, vi bor där. Där, ja. I Uppsala, Fyrishallsgatan. Ja, där. Och du bor i skolan? Ja, där. Går du bra i skolan? Nej, jag tror inte så bor du i skolan. Går det bra för dig i skolan? Ja. Ja, det är bra. Rökte du precis? Mm. Och drack kaffe? Mm. Rökte du kaffe? Först åt en croissant. Sån här croissant. Oj. Det är luft i den. Den är jättemjuk. Det är franskt. Åt du luft? Och det är sån här croissant. Och så marmelad på den igen. Den heter frukost i Frankrike. Då får man en croissant. Vi luft på. Det är gott. Som har marmelad och juice och ett kokt ägg till det. Det är jättefint. Med luft. Nej. Med luft. Vad säger du? Med luft. Croissant med luft och marmelad. Och så tog jag kaffe och så tog jag en cigarett efter det. En cigarr. ودين دعلا لإذ خيط اللهم زي أو تشتانا كزانا إنا نخيط زلنا مالياتي تاكسي إرنانا كزانا ندقنا إيو سويلو زعلو لو زلو تسابقا إكاتا أو تشتاقا إيو تسلون سويلو ندعلا لخيط اللهم مالياتي